Hej och välkomna till en ny video. Nu är det Rumpholmen igen. Och rumporna var ute och gick som vanligt. Vad de inte visste var att det var några snippor som började välla in. Snipporna väller in i stan. Det här var inte bra. Det väller in massa snippor här. Som håller på att första. Vi bränner stan. De börjar bränna åkrarna och skjulen sätts eld på. De sätter eld på allting som är av trä. De bränner ner. De söker bränna Rumpholmen. De håller på att sätta eld på hela stan. De tuttar eld på allting nu. Det brinner. Allting brinner. Allting, hela stan brinner. De rumpor dödas för att. Och rumpor brinner inne. Rumporna brinner inne. Om de inte kommer ut snart. Rumpor dör. Och de blir döda. Snart kommer. Det väller in. Snoppa. Det väller in massa snippor härifrån nu. Som ska storma hela stället. Sprung full i. Och snipporna sätter eld på åkrar. Och massa grejer. De sätter eld på husen. Håller på att döda alla rumporna som bor i stan. Rumpholmen blir öde snart. Nu vill snipporna attackera det stora rumpslottet. Så snipporna belägrar stället. Döda rumpsoldaten. Döda dem. Snippor går på rumpan. Dödad. Vi väljer in. Nu tar vi fienden. De dödar röran. Död. Vi sätter eld på hela. På alltet. Vi ska bygga om hela allting. Till snippstil. Vi har tagit arselet nu. Vi går in mot den huvudbyggnaden. Vi går på dem. De dör. Döda honom. De stormar byggnaden. Hela huset håller på att attackeras av massa skubbar. Upp i rumpkammarens
Vi dödar dem. Ah. Döda rumpvakterna. Byggnaden verkar vara säkrad. Rumporna verkar ha blivit dödade. Nu är det bara att bränna och bränna hela stan. Det är bara att bränna hela stan nu. Det är bara. Nu är det inte så. Rumporna kan inte göra så mycket längre. Hela stället. De har dödat nästan alla. Det finns inte så mycket folk kvar. De måste sätta eld på alla husen. Och hela Rumpholmen håller på att läggas öde. För att hela stan brinner. Borta är fast. Ingen visste en sak. Det var nämligen en sak som ingen visste var att borta i fattig by som hade förstörts för länge sedan så bodde det två gubbar. Och borta vid åkrarna så fanns det en järngubbe. Fast det fanns inte bara två stycken i rumpbefolkningen. De hade många rumpor som behövde bygga upp sina förstörda hem. Med plank. De bygger upp hela stället nu. Hela stället har blivit helt förstört. Det byggs och by husen byggs. Rumpholmen måste växa fram mer. De vill bygga en ny rumpholm här borta. Fast då var det att snippor började komma hit. De började döda alla. Det väller fram gubbar. De dödar alla. För att byn läggs öde. Det är ingen som bor. Ta honom. Ta rumpan. Du ska säga. En rumpsoldat, vi tar den. Aj! De dör. Snipporna. Vi går på dem med fler. Vi mobbar honom. Död. De dödade rumpan. Alltså, ingen visste vad. Det fanns en till rumpa här nu. Fast då var det att alla snippor började döda den. Rumpor började fly i vattnet. Fast snippor såg det. Nästan. De letar efter rumpor som kan ha smitit undan. Men det var en som såg det. Stanna rumpa! Det där får du inte göra.
Du vågar inte sticka från mig. Just nu håller din rumpbarn är väldigt rädd för att dina snippor har attackerat. De dödar små barn. De håller på att sätta eld på hela bryggan. På grund av att det fanns nämligen några som ville kriga mot snipporna. Som tyckte att snipporna gjorde dåliga saker. De har en stor armé. Det kommer många. De rumpsoldater börjar kriga för att rumpor inte ska bli slavar längre. Det blev upprorsrumpor som ville kriga mot snipporna. Och försöka förhindra dem från att förslava rumpfolket. De börjar gå runt och medan snipporna håller på att bränna allt, så kommer rumpsoldater ut hit för att förhindra dem från att bränna ner hela stället. Och de dödar snipporna som simmar runt här. Nu måste de ta tillbaka det stora slottet. Det är viktigt, för annars kommer de dödar ena snippsoldaten som sitter där. Och nu börjar de förbereda attacken mot det stora slottet. Upp. Vi tar slottet. Vi måste förhindra de stora snippstyrkorna som... Fast det visade sig att det inte var snippor helt plötsligt. Att det var snoppar som var utklädda. Aj! Dör. Många snoppar dör i kriget. Fast de såg att de fullt av snoppar. De började brännas snoppar. De håller på att de som var här nere var snipp. En av dem var snipptrollkar. Eller var snopptrollkar. Så de var riktigt. Fast nu förbereds. Behöver säkra hela slottet. Från snopp.
rumpar. Rumporna måste befria hela. De håller på att döda. Snopparna börjar få problem för att rumporna vet vad man ska använda för att döda snoppar snabbt. Så det var därför man, när de har råkat avslöja att de är snippor. Att de är snoppar och inte snippor. Attack! Snoppar dödas. De håller på att dödas här inne. Nu. De dör som fly. De. Måste slåss tills de snopparna börjar få problem för att rumporna har börjat att döda snoppar. Nu tar de slottet. Det är fullt av rumpar runt slottet hela. Det finns massor av det är ingen här. Hela rumplandet har. Ja, fast då säger vi håll käften så ses vi i nästa video. Hej då.